Hej! I den här videon ska vi prata om pluskvamperfekt. Det är hade plus supinum. Till exempel hade åkt, hade köpt, hade ringt, hade varit, hade haft och så vidare. Pluskvamperfekt använder man ofta för att berätta vad man hade gjort före en viss tidpunkt i dåtiden. Vad man hade gjort före en viss tid i dåtiden. Vi ska titta på exempel. Hej Josef! Har du en ny bil? Har du en ny bil? Hej! Ja, jag har just köpt den. Det är en dialog. Sen berättar jag om den dialogen. Eller om mötet med Josef. Jag säger. Häromdagen mötte jag Josef. Han hade precis köpt en ny bil. Så han hade precis köpt en ny bil. Jag mötte Josef. Han hade precis köpt en ny bil. Han köpte den innan jag mötte honom. Vi tittar på nästa exempel. Hej Marta! Du ser så glad ut. Ja. Jag har sett en jättebra film. En dialog i nutiden. Sen berättar jag om mötet med Marta. Igår träffade jag Marta. Hon hade sett en jättebra film, sa hon. Så en tidpunkt i dåtiden, igår. Igår när jag träffade henne. Det är en tidpunkt. Och vad hände innan? Hon hade sett en jättebra film. Jag träffade henne. Hon hade sett. Sa hon. Sa preteritum och träffade preteritum eftersom det hände samtidigt. Okej, och nästa exempel. Men Gina, vad brun du är. Ja, jag har varit i Grekland. Jag har precis kommit hem. Så jag berättar om den dialogen och mötet. Förra veckan pratade jag med Gina. Hon hade just kommit från Grekland. Hon hade precis kommit från Grekland. Okej, jag pratade. Och hon hade kommit. Det hände före den tidpunkten. Då jag pratade med henne förra veckan. Hon hade kommit. Okej? Så först kom hon från Grekland. Sen träffade jag henne och pratade med henne. Nu ska vi titta på de här exemplen. Vad hade hänt innan jag kom? Vad hade hänt innan hon kom fram? Vad hade hänt innan han ringde? Så här har vi preteritum. Kom, ringde. Och pluskvamperfekt. Vad hade hänt innan jag kom? När jag kom hade alla redan ätit.
Så de åt innan jag kom. De hade ätit redan. De var klara. När jag kom hade alla redan ätit. Vad hade hänt innan hon kom fram? När hon kom fram hade tåget redan gått. När hon kom fram hade tåget redan gått. Och hon kunde inte åka med det här tåget. Tåget hade redan gått. Vad hade hänt innan han ringde? När han ringde hade hon redan somnat. Han ringde, men hon svarade inte eftersom hon hade somnat. Okej, okay? Hon hade somnat. Hon kunde inte svara. Här kan vi skriva tillsammans. När jag vaknade, vad hade hänt innan? När jag vaknade hade min man redan åkt till jobbet, kanske. Skriv era exempel i kommentarer. När jag vaknade hade min man redan åkt till jobbet. När han kom hem hade vi redan gjort läxan. Så läxan var klar. Hade vi redan gjort läxan när han kom. När klockan var 3 hade jag redan varit klar med min skrivuppgift. När klockan var 3 hade jag redan varit klar med min skrivuppgift. Så jag hade gjort klart uppgiften när klockan var 3. Så innan klockan var 3 gjorde jag uppgiften. Okej, vad gjorde de sedan? När jag hade diskat. När jag hade diskat drack jag kaffe. Så först diskade jag, sen drack jag kaffe. När jag hade diskat drack jag kaffe. När jag hade läst klart boken tog jag en ny bok. Så först läste jag klart den här boken, sen tog jag en annan bok. Först det här, sedan det här. Först pluskvamperfekt, sedan preteritum. Till exempel, när hon hade kommit hem. Vad gjorde hon? Ringde hon till sin kompis. När hon hade kommit hem ringde hon till sin kompis. Så först kom hon hem, sedan ringde sin kompis. När hon hade kommit hem ringde hon sin kompis. När vi hade ätit. Tittade vi på TV. Först åt vi, sen tittade på TV. När vi hade ätit tittade vi på TV. När barnen hade gjort läxan.
När barnen hade gjort läxan, vad gjorde de då? Lekte de lite? Lekte. När barnen hade gjort läxan, lekte de lite. Först läxan, sen leka. Okay. Först gjorde de läxan, sen lekte de. Vi ska titta lite extra på tempus harmoni. Tempus harmoni, huvudsats och bisats. Det finns presenssystemet och preteritumsystemet. Tempus harmoni. Samma tempus i båda satserna betyder att två saker händer samtidigt eller direkt efter varandra. Till exempel, när jag vaknar äter jag frukost. Presens. Först vaknar jag, sen äter jag frukost direkt efter varandra. När jag körde bil lyssnade jag på radio. Preteritum. I båda satserna, när jag körde bil lyssnade jag på radio samtidigt. Det är två saker som händer samtidigt. Okej? Okay? Så presens, preteritum. Det kan betyda att det händer samtidigt. Eller en sak händer efter, direkt efter en annan sak. Olika tempos. Olika tempos i huvudsats och bisats. Om huvudsatsen har presens och bisatsen perfekt. Det är presenssystemet. Om huvudsatsen har preteritum och bisatsen pluskvamperfekt betyder det att den ena handlingen är slut när den andra börjar. Till exempel, jag borstar tänderna när jag har ätit frukost. Först äter jag, sen borstar jag tänderna. När jag har ätit frukost. Jag borstade tänderna när jag hade ätit frukost. Först åt jag, preteritum. Sen borstade jag tänderna. Okej? Okay. Så presens perfekt, preteritum pluskvamperfekt. Preteritumsystemet, presenssystemet. Observera att huvudsatsen och bisatsen oftast har samma tid, samma temposystem. Presenssystemet nu eller preteritumsystemet då. Hon säger att hon gillar lakrits. Det är nu. Säger, gillar. Ändrar vi till då. Dåtid. Hon sa att hon gillade lakrits. Sa, gillade, preteritum. Eller, hon säger att hon har varit i Norge. Presenssystemet. Säger, har varit. Eller preteritumsystemet. Hon sa att hon hade varit i Norge. Preteritum. Pluskvamperfekt. Presens perfekt. Tempus harmoni. Tack så mycket för att ni har tittat. Vi ses nästa